Nu ska vi försöka använda oss av det vi har lärt oss om andra graders ekvationer i lite tillämpningar och problemlösning. Så det handlar ju om lästal, helt enkelt skulle man kunna säga. Så vi ska börja med det här. Att vi vet att två positiva tal med differensen 4 har produkten 96. Vilka är talen? Då måste vi först definiera vad har vi för tal här. Om vi då kallar det ena talet, det kallar vi för x. Och det andra talet, ja, differensen är ju 4, så ändå är det ju 4 plus 6 eller 4 minus 6. Det spelar egentligen ingen roll vad vi tar. Vi kan ta 4 minus 6. Så x och 4 minus 6, det kallar vi talen för. Produkten ska vara 96. Produkten är alltid, alltså när man multiplicerar. Det vill säga att om vi multiplicerar talen x gånger x minus 4, så ska svaret bli 96. Så det är den ekvation vi har fått. Och ska vi lösa det här nu, då bör vi multiplicera in i parentesen. X gånger x. X upphöjt till 2. Minus 4x är lika med 96. Och nu har vi en typisk andra grads ekvation. Så en av de här tre metoderna behöver vi lösa med. Och vi har x upphöjt till 2, vi har x, vi har siffra, alltså borde det bli pq. Det vill säga vi måste ju samla ihop det här på samma sida. Så vi tar minus 96 på båda sidor. Vi får alltså x upphöjt till 2 minus 4x minus 96 är lika med 0. Och då har vi ju i läget att vi kan göra pq. Vi gör alltså x är lika med. Vi byter tecken framför x:et och delar med 2. Plus minus. Roten nu samma sak. Upphöjt till 2. Och så byter tecken på minus 96 till plus 96. X är lika med 2 plus minus. Roten ur. Nu tar vi lite huvudräkning. 4 delat till 2 är 2. 2 upphöjt till 2 är 4. Och 4 plus 96 är 100. X är lika med 2 plus minus. Och roten ur 100 är 10. X1 är lika med. X2 är lika med. 2 minus 10 är minus 8. 2 plus 10 är 12. Nu får vi ju det som ofta händer när det är lästal, att vi får en falsk rot. Och vilken falsk det var för? Jo, vi har två positiva tal. Det här är ju inte ett positivt tal. Så det där sätter vi parentes på och skriver att det där är en falsk rot. Så då är det 12 som gäller. Det vill säga talen är, om vi ska skriva ett svar här nu. Talen är 12 i det ena och 12 minus 4 i det andra. Så 8 och 12 är talen. Så vi måste se till förutsättningarna. Vad har vi för någonting från början? Det var två positiva heltal och då funkar inte båda svaren. Nästa har vi en rektangel med höjden 7 cm kortare än basen. Ja, okej, okay. Rektangel, då känner jag att här bör vi rita på en gång. En rektangel. Höjden är 7 cm kortare än basen. Okej, okay, så om basen är x så är höjden 7 cm kortare, alltså x minus 7. Bestäm rektangels omkrets om arean är 40. Arean är lika med 40. Okej, okay, då börjar vi med arean. Att arean ska vara 40, det vill säga 40 ska vara lika med. Arean är basen gånger höjden, det vill säga x gånger x minus 7. Vi multiplicerar in parentesen. Vi inser att vi har 40 siffra, x2 och x. Alltså har vi pq som vi måste göra.
vi får 0. X2 minus 7x plus 40. PQ-läge. Sätter här uppe. X är lika med. Vi byter tecken och delar med 2. Plus minus. Roten ur. Samma sak igen. Byter 2. Plus 40. Och redan nu borde vi kunna säga att det här kommer att bli struligt att räkna i huvudet. Den här gången. För vi har alltså 3,5 upphöjt till 2. Ja, det funkar ju inte. Plus 40. Och då känns det som att här måste vi ha hjälp av räknaren. Så vi plockar fram. Jag är bra. Och räknar ut roten ur 3,5 upphöjt till 2 plus 40. Det är ungefär 7,2. X är lika med 3,5 plus minus, vi skriver ungefär lika med, och 7,2. X1 och x2. Minus först 3,5 minus 7,2. Borde bli minus 3,7. X2 3,5 plus 7,2 är 10,7. Och återigen har vi en falsk rot. För det här är ju sträckor x och x minus 7. Så att det kan ju inte vara minus 3,7. Så det måste vara 10,7. Alltså, den här sidan är 10,7 och den här sidan är 3,7. Då kan vi räkna ut omkretsen. Kretsen är ju alltså 10,7 plus 10,7 plus 3,7 plus 3,7. Är lika med, ska vi ta lite huvudräkning, 20,21,4 och 7,4. 21,4. Plus 7,4 är lika med 28,8 centimeter. Och då tänker jag att när vi kommer i det här läget att vi måste använda räknare, då skulle vi lika gärna kunna lösa ekvationen från början i GeoGebra. Det vill säga vi skriver in 40 är lika med och så vidare. Vi testar det. Lös. Lika med x, s. Och då får vi så här konstiga svar, va? Och vi vill inte ha exakt svar, för den här svarar exakt. Så vi trycker på den där. 6 decimaler kanske inte behöver. Vi kanske behöver 2 decimaler spara. Då kommer det fram den där. Och så kommer vi fram till att minus 3,7, 3 och 10,7. Ja, perfekt. Det blir ju samma som vi hade. Så kom ihåg att har man tillgång till räknare så använd lösfunktionen. Funkar hur bra som helst.